42.05 bestäm den okända vinkeln i fyrhörningen. Så är det fyrhörningen nu då. Så har vi A först. Har vi X, är därmed 62 grader, är därmed 62 grader, är därmed 106 grader, är lika med 360 grader. Okej, förhörning har 360. Så har vi X, är därmed, vad blir det? Jag kan ta min räknare. 124 plus 106. 230 grader är lika med 360 grader. Om vi sätter båda led med 230 grader så får vi x är lika med 0 där, 3 där, 130 grader. Så vi tittar på b. Då har vi i plus 110 grader, är därmed 70, är därmed 100 grader. Är lika med 360 grader. Så i, är därmed, vad har vi? 1, 2, 180 grader, är lika med 360 grader. Så trär vi båda element 280 grader. Så får vi i är lika med, den här blir 0. 0, 80 grader.